Så sist men inte minst, och från vatten till spillvatten. Och jag säger sluta slösa och börja ta vara på cirkulär energi. Jag heter Stefan Silverkrans och jag jobbar på EcoClar. Så vilka är vi? Vi är en företagskoncern, börsnoterade, som jobbar med ledande lösningar för minskad energianvändning och ökad komfort. Jag kommer inte gå in så mycket i detaljer, för jag tycker faktiskt både Annika och Ulrika har bäddat otroligt mycket för mig redan med allt från taxonomi till Parisavtal till nya kraven som både EU och andra har nu på oss. För det måste börja hända lite, och jag tycker Electric City har varit föregångare, alltså för vad man har gjort, bland annat Hammarby Sjöstad, och med den sänkningen tror ni snittar på 72-74% i de projekten ni går in i. Men det handlar ju egentligen om helhetslösningar och tänka stort, och gärna på stadsdelsnivå. Och det är lite det jag kommer in i. Men jag gick igenom att vi var ett börsnoterat bolag, och vi har ett antal företag, och där alla jobbar med den röda tråden att spara energi. Så det är allt från styr och regler, bergvärmefirmer, ventilation, rör. Men jag ska prata om spillvatten i enklaste form. Det är det där vi häller ut bara. Men världens byggnader förbrukar ungefär 40% av all energi. 32% är CO2-utsläppen. Och en fastighet, eller våra fastigheter i Sverige, förbrukar totalt ungefär 144 terawattimmar. Och 20-25% av det är för att värma upp vattnet till vårt dagliga bruk, kan vi säga. Så det jag ska prata lite om, det är just hur kan vi återvinna den här energin ur spillvattnet. I ett hus så tar vi in cirka 7-gradigt vatten genom det här som vi kallar för stadsvatten in. Och vi släpper sen ut i en spillvattenledning. Och däremellan så värmer vi upp den. Och det är nästan 20-30 kilowattimmar per kvadratmeter och år som det här kräver av en fastighet. Men här skulle vi alltså kunna återvinna den energin. Och det motsvarar ungefär 1 megawattimme per person och år i återvinning. Att ta tillvara den här värmeenergin ur spillvattnet, det gör vi genom en lösning där vi installerar en så kallad växlarteknik. Alltså det är en värmepumpsteknik med värmeväxlare, men det är egentligen en pumpgrop som vi sätter på spillvattenledningen som går ut. Och därifrån pumpar vi det här spillvattnet med en så kallad tuggepump. Och det är en pump som maler ner vattnet till en finfördelad massa, kan vi säga. Alltså det är ju ett gråvatten. Och det pumpar vi upp till en buffertank som vi då har här, nummer 2. Och det är egentligen för att greppa all energi på dygnsbasis. Och därifrån sen så pumpar vi över det till en kollektortank. Och där sitter det kollektorer nästan på samma teknik som vi återvinner värmeenergin från luften. Det vill säga ett växlarpaket på frånluften och en värmepump som bara urvinner energin. Och det är alltså en värmepump sen som urvinner den här energin och återför den sen till fastigheten. Och det här kan också göras som inomhusinstallationer. Och det här är tankar som vi har utvecklat. Och de här tankarna, de produceras i Vilhelmina. Och de är de här standardmåtten 80-90, tror jag det är exakt. Och det är bara för att vi kan rulla in dem med pirrar bara. Så att jag ska visa lite exempel. Vad gör det här för nytta då för en fastighetsägare för att sy ihop allt där? I installationen så kommer också självklart en driftsbild. Det vill säga allt det här styrs ju med en styr och regler som är byggd för det här. Och här kan vi mäta
allt. Vi ser inkommande temperaturer och utgående temperaturer och vad vi har för temperaturer i de olika behållarna. Men också COP, och, alltså värmeverkningsgrad. Och självklart också förbrukning i el, för det är ju viktigt för att se helheten sen. Men tar vi en bostadsrättsförening, i det här fallet så är det en lite större bostadsrättsförening i Solna. Jag tror det är 170 lägenheter, det är en 18-19 000 kubikmeter vatten om året. Men kontentan är att vi kan alltså sänka fjärrvärmeförbrukningen med cirka 450-480 megawattimmar. Och det här motsvarar i det här fallet ungefär 28 kilowattimmar per kvadratmeter och år i sänkt, alltså det man säger då primärenergitalet, energideklarationen. Och tar man ekonomiska fakta för en sån här investering, tycker jag också det är viktigt att vi måste börja spara. Alltså vi måste sluta slösa på energin och vi måste börja täppa till de här hålen vi har i hinken där det läcker först innan vi börjar leta efter billigare och mer energi. Men en investering av en typ lika stor fastighet som jag hade innan, här pratar vi 200 lägenheter, så är det cirka 4 miljoner. Och skulle vi prata kapitalkostnad på 4% så är det ungefär 160 000 kronor år ett. Nu sänks ju den här vart efter beroende på att man amorterar av den. Men det här blir alltså en sänkt driftkostnad beroende på hur man räknar fjärrvärmepriset och vad vi ser för skräckscenarie över hur mycket den kommer att kosta i framtiden. Speciellt om vi ska ta bort plasten och mycket annat nu för fjärrvärmebolagen så är det självklart att deras kostnader kommer att öka ganska rejält. Men det här ger en reducerad köpt fjärrvärme med mellan 400 000 till 500 000. Så att bara här ser ju ni att det är en lönsam investering. Så besparingen, tar man 15 års kalkylen, så är det någonstans mellan 12 till 14 miljoner. Helt beroende på hur man räknar. Men det mest intressanta är att i det här fallet så förbättrar vi dessutom energiklassningen med 2 klasser. Och det är inte fel. Och vi måste börja agera nu. Vi har fram till 2030, eller vissa har mål som till och med är snabbare än så. Och det finns mycket att göra. Men titta på det där med spillvattnet. Återkom till mig ifall ni vill ha hjälp eller bara räkna snabbt. På vår hemsida så finns det också såna här enkla latkalkyler att göra själva. Så att hör av er om vi kan hjälpa er. Jättebra. Tusen tack.